Jag satte mig inte på en spårvagn på över en månad. Jag var sjukskriven. Jag gick runt hemma och kände att jag kom inte iväg till jobbet. På grund av att jag vill inte sätta mig på en vagn. Helt enkelt. Det har gått ett tag nu, men minnet är starkt. En kväll i juni förra året. Angelica ska till sin mamma i Björkekär. Hon säger att hon köper en sms-biljett men att telefonen stänger av sig. Tre kontrollanter kommer på och Angelica förklarar situationen. Hon får igång mobilen men får följa med kontrollanterna av och ingen av dem vill se hennes biljett. Istället håller de fast henne och viskar könsord, berättar Angelica. Han säger liksom din hora, fitta, liksom i tystnad. Han viskar hora och fitta till dig. Och jag backar bakåt och jag skriker för att få uppmärksamhet från folk. Förutom könsorden ska kontrollanterna ha hållit fast Angelica så hon fick blåmärken. Det hela slutar med att polis kommer till platsen. Båda parter anmäler och anmälan mot Angelica är numera nedlagd. Hon fick aldrig några böter från Västtrafik. Efter det här var hon sjukskriven i en månad. Och enligt Centrum för unga brottsoffer är det fler som har fått men efter kontrollanter som gått hårt åt dem. De har blivit fasthållna länge. De berättar om att de har blivit nedtryckta på golvet i bussen eller spårvagnen. Och åtminstone vad de själva berättar är det inte utifrån att de själva har varit våldsamma eller hotfulla, utan ja, det är den typen av berättelser vi hör här ibland. Hur mår de här personerna? Det är naturligtvis väldigt olika, men alltså, man kommer ju hit. De personerna kommer ju hit för att de mår dåligt. De är rädda, de hamnar i att svårt att åka spårvagn buss. Hur skulle de gjort istället? Kommunicera framförallt. Förklarat varför de vill att jag ska signera boten. Och framförallt lyssnat på vad jag sa. För att de skulle gjort så här från början. Han skulle gjort sitt arbete. Istället för att ta mitt personnummer så skulle han tagit mitt mobilnummer. Som de gjorde sen när poliserna kom. För då visade det sig att jag hade skickat min biljett i tid. Innan kontrollanterna gick på spårvagnen. Då hade allting varit klart. Då hade jag inte råkat ut för någonting.